Ja, nu är de ju så här. Nu går de ihop. Nu går de nörknö. Oj. Isär och ihop. Isär och... Nej, för tvekar. Och ihop. Ja, underbart. Det är ju inte lika bra som på massa, eller på massa, säger jag. Älvsborg i sig, men... Nej, inte lika. Kom någon jävla godspatter där emellan. Det är så. Och de ska ha en cypernkebab, är det så? Går de ihop. Och i sär. Och så kör vi igen då. Kom igen, där. Ta sats. Nu är han på G. Och, Claes närmar sig. Åh, där får vi kontakt.